Ja. Jag tror nästan att jag hittat takten där på slutet. Men bara nästan. Kom allihopa, nu går vi ut på takt- och skattjakt. Oj, nej men, se där. Nej men, dra mig baklänges över relingen och låt en måsskit träffa kaptenen i ögat. En skattkista. Jag sa ju att vi skulle hitta skatten. Och jag sa att jag skulle dansa och sjunga glatt om jag fann den. Så här kommer sjörövar Hasses sjunga fnatt och glatt visa. Maestro.